Detta program presenteras av Kopparbergs bryggeri. Här på plastgräset på Valhalla så ska det bli match på onsdag. Det är derby mot Jitex som gäller. Den matchen ska vi givetvis snacka upp. Och så möter ni också matchens profil, Marlene Sjöberg. Ja, välkomna då in i studion och speciellt välkommen idag säger jag till Linnea Liljegärd. Hallå! Hej! Hur är läget? Jo, det är bara bra. Ja. Vi måste ju tyvärr börja med att berätta och prata lite grann om det som hände som inte var lika bra. Det var Djurgårdsmatchen, torsk med 0-1. Varför blev det så? Ja, varför blev det så? Först och främst var det oerhört tungt givetvis i 94 minuten och vi på ett baklängesmål i stort sett sista sparken i matchen. Så att, ja, det var oerhört tungt. Varför det blev så, en lite sämre första halvlek, vi blir lite stillastående och får ett ganska långt lag också och vi tvingas att slå den långa bollen, vilket inte är vår starkaste sida. Så tycker jag att vi gör en bättre andra halvlek och kommer faktiskt till ganska mycket avslut, men det var en sån där dag när bollen bara inte ville in och tyvärr då så släpper vi in den i 94. Såg på träningen att ni körde mycket avslut idag? Ja, vi behövde det och få lite självförtroende också och få hitta nätet igen. Det kan vara viktigt efter en sån här tung förlust. Det var ju också många bollar som rann in i nätet, ska vi säga, idag på träningen. Ja, det var skönt och det var faktiskt ganska mycket glädje och skratt idag på träningen trots förlusten igår. Och vi försöker bara vända det här till något liksom positivt och jobba vidare nu. Vi får glömma det som har varit helt enkelt. Så vi sätter helt enkelt ett kryss över den matchen och fokuserar istället på nästkommande match som då är ett derby på Valhalla IP. Och det är på onsdag kväll, det är 7. Då är det dags att möta Jitex nämligen. Och hur ser du på det här då? Nu blir det helt andra känslor som kastas in i fighten. Ja, det känns ändå skönt att möta Jitex nu. Nu är vi lite revanschugna liksom från den här förlusten. Och Jitex kommer också från en förlust. Så att det kan bli två revanschugna lag som möts här på onsdag. Vi gör så att vi kollar med Torbjörn Nilsson och Johanna Almgren om förutsättningarna inför den här fighten då mot Jitex. Torbjörn, hur är läget i truppen? Ja, det är nu var det, man får träna av sig efter en förlust så brukar det bli humöret att komma tillbaka på en bra nivå. Så att det var mycket skratt här idag på slutet på träningen. Hur mår spelarna rent fysiskt? Mm. Vi har ju spelat här två matcher i veckan så att det är väl lite halsligt, men vi har ju gått runt på spelare, de en del har vilat några matcher så, där, så att det ser ändå väldigt pikt ut. Inga skador som stör? Nej, det är ju Ingvild då som var borta, men hon var ju med och tränade här idag så hon kan ju vara aktuell och sitta på bänken och kanske göra ett inhopp här mot Jitex. Hur ser du nu då på just att möta Jitex då i derby? Mm. Ja, det är ju roligt att det är ett derby, att jag hoppas att det kommer lite publik här. Vi har haft bara 400-500 på våra matcher och ändå ligger vi topp. Så att jag hoppas att det verkligen dyker upp lite folk här och det blir tätt. Fastän Jitex ligger i botten och vi ligger i toppen så är det ändå väldigt tufft. Nej, men det är alltid prestige i derbymatcherna och man vill ju vara bäst i stan. Och vi vann ju förra matchen snävt där. Men det ska bli riktigt roligt. Det är alltid roligt att få spela här framförallt på vår konstgräs så vi slipper spela på deras åker där ute. Kom på att det blir lite publik med. Vad talar tycker du för er i en sån här match? Nej, det är konstgräset att vi spelar en snabb fotboll. Får vi igång passningsspelet så som vi gjorde andra halvlek mot Linköping så ska det inte vara några problem. Men det gäller att få igång det igen. Du, vad ska man då tänka på när man möter Jitex? Vad har de för spelare att se upp med? Nej, men det är ett fysiskt starkt lag. Det smäller och det är ingen som viker undan. Sen så har de ju Annika Sjölund då, som är en vass målskytt som vi får se upp med. Annars så, ja, det är ett lag som springer i 93 minuter. Ja, det var lite det om Jitex och inför fighten. Annika Sjölund nämndes, men Fridolina Rolfö finns också. En ung spelare som också har gjort mycket mål. Ja, hon är en fantastiskt duktig fotbollsspelare. Jag har spelat med henne faktiskt i U23. Hon är ung och redan varit med där, så att, nej, hon är målfarlig, stark och bra teknik. Så att, nej, hon är ung och lovande och redan nu riktigt bra. De har också värvat Jitex i somras. Anna-Kaisa Rantanen, en finländsk spelare. Vad vet du om henne? Nej, inte jättemycket faktiskt. När man värvat fler också vet jag Petronella Ekrot som jag också har spelat med i landslaget. Så att, de har förstärkt lite under sommaren, men det har vi också till exempel. Så att,
Så är det. Ja, så är det. Annars, hur tycker du ni ska möta ett lag som Hitech som är fysiska, stora och starka? Det är klart att det är inte vårt spel egentligen. Men vi vann mot dem borta med 1-0 när det var en riktigt tuff och fysisk match. Och vi klarade av att vinna den, så att, ja, vi är inte rädda för fysiskt spel heller. Får vi se hur det går. Vi ska säga det också, att i den här matchen mot Hitech så är det Marlene Sjöberg som är matchens lirare, som vi har satt lite extra fokus på också inför matchen. Hur kom du på sen att det här kan göra rätt bra och sen fortsätta på elitnivå? Alltså jag började känna egentligen när jag var 14-15 och min bror började komma med så här stadslagsuttagningar och sånt, och kompisar i laget som var äldre än mig. Så då ville jag också testa på det, och det funkar ju. Så då körde jag på, och då blev det fotbollsgymnasium, och på det spåret har varit sen. Och då var det Landvetter på den tiden som du på elitsatsning spelade i? Mm. Sen gick resan vidare till Umeå. Hur var det där året i Umeå? Det var en väldigt annorlunda upplevelse. Jag tror att på de första 7 månaderna jag bodde där så räknade jag upp dagarna. Där jag reste 3,5 månad. Så det var väldigt mycket, alltså varje bortamatch reste man. Och vi hade ju Champions League och Svenska Cupen. Det var väldigt mycket sådana. Det var väldigt mycket matcher. Du fick titlar? Ja, Svenska Cupen-guld, SM-guld och UEFA Women's Cup-silver. Och i det här UEFA Women's Cup, då vet jag att det var en ganska intressant situation faktiskt, som vi mötte en tysk motstånd, Frankfurt. Ja, jag har dagen efter i tidningen så var det en närbild på mig och Steffi Jones där jag går vinnande ur duellen, och hon var ganska mycket större än mig, så att det var en liten rolig bild faktiskt. Är du en liten ettrig kämpe? Ja, det var väl inte så man kan beskriva hur jag är på planen. Jag försöker vara ganska fysisk och på min motståndare hela tiden så att de inte har någon paus. Bredvid planen då? Ganska intensiv och ättrig där med. Gärna mycket aktiviteter och inte kanske vara hemma så mycket utan utveta på saker. Du har varit med ett tag, nämnde vi. Du gjorde din 200:e allsvenska match för Kopparberg Göteborg FC mot Örebro. Fick pris för detta också, match mot Malmö. Hur var det? Alltså det är helt sjukt att jag faktiskt har spelat 200 matcher för en och samma förening. Otroligt roligt. Det har varit väldigt olika år kan man säga. Det har ju varit allt från Landvetter då, några år med Bosse Falk och sen Bosse i Göteborg och så Martin Bringle och nu då Torbjörn Nilsson. Så att det har hänt väldigt mycket. Och Slåskosvallen och Vallala. Men det har varit en resa. Om man tar med 200 matcherna, finns det någon som utmärker sig mer än någon annan? Jag tyckte invigningen på Vallala, när vi hade 3 och 4 som var att kolla, den var väldigt rolig. Fortsättningen på säsongen, vad tror du nu för din egen del och för lagets del? Vi fick ju tyvärr inte med de här poängen sist som varit väldigt viktiga för oss för att kämpa om guldet. Så att nu satsar vi på silverplatsen och hela laget är ju taggat. Sen har vi då Svenska Cupen-finalen som alla ser fram emot jättemycket och sist men inte minst Champions League. Så det finns titlar kvar att vinna? Det finns väldigt mycket kvar att vinna. Otroligt spännande höst. Marlene Sjöberg där om sig själv och sitt fotbollsspelande. Och Linnea, Marlene Sjöberg, vad är hon för person tycker du och spelare? Som spelare är hon en riktig ättrig liten skit. Det är jobbigt att ha henne emot sig, så jag är väldigt glad att jag spelar i samma lag. Jag har mött henne en gång när jag spelade i Falköping och det var en av de jobbigaste matcherna jag har spelat. Men vad är det som gör henne så bra med tanke på att hon är kortväxt och liten? Hon läser spelet bra och hon gillar att kliva framför, och precis när man får bollen så hon där och smäller på. Det är jobbigt att möta en sån spelare. Du vill inte vara utan henne på högerkanten? Nej, hon är väldigt viktig för oss, så att, det är skönt att ha henne i sitt lag. Mm. Då får vi se också hur skönt det blir nu då att möta Hitech med Marlene Sjöberg på plan och med Lina Liljärd hoppas vi på planen också. Det har varit några inhopp här nu, men du kämpar för att naturligtvis vara med från början. Jo, det är klart. Så är det. Alla spelare vill spela från start och det vill jag också. Och jag känner mig riktigt sugen. Tyckte jag gjorde ett bra inhopp här nu senast mot Djurgården och fick en bra träning idag. Så att, jag är spelsugen. Mm. Vad tror du om matchen? Vågar du tippa resultat? Ja, det vågar jag. Jag tror att vi vinner. Absolut. Med? Det har varit 1-0 senast, ska vi säga. I Mölndal. Ja, då är vi hemmaplanen och vinner vi med 2-0. Okej, där har ni tipsen från Linnea Liljegärd. Och med det tipset så får vi runda av från studion för den här gången. Och säga tack och hej och väl mött på Vallhalla på onsdag kväll 7:00. Hej då.